vår kollega Nybäck där borta med samma facit på de tre senaste. Ja, men då kör vi! Formlagen Mora mot AIK från Hockeyallsvenskan här i Smidigrav Arena. Det är gästerna från Solna som vinner loss första teckningen. Hur långt kan Björk komma? En bra bit! 1-0 för AIK! Och det är Kristoffer Björk som öppnar upp målskyttet här idag. Mot seriens formstarkaste lag. Kristoffer Björk på egen hand. Och det är ingen notorisk målskytt. Som var Westerheim. Och här borta är öppet och han gör mål igen. Lite från ingenstans. Och vilken eftermiddag han har. Kristoffer Björk i tvåmålsskytt. Fjärde raka segern. Tittar till situationen igen. Det är Lavainen och Magnusson som går i clinch med varandra här. Och här går ju Mora bort sig och det grövsta. Det är vidöppet här borta. Offensivt initiativ som resulterar. Vilket avslut! Och Mora krymper marginalen och Noah Sten eldar på publiken i Smidigrav Arena. Och då är han uppe på tvåsiffrigt i Hockeyallsvenskan. Ja, vi fick se en soloprestation från Kristoffer Björk som gav 1-0 för AIK. Och kampfylld slutdel av tredje perioden är att vänta härifrån Smidigrav Arena. AIK biter sig fast. Det är Nord som skjuter i mål! Så här gick det till. Ja, det är ett 3-mot-2-läge med som onekligen ger sitt lag chansen här. Norman vilas och Bibo är skadad. Då får Bosson chansen. Och Berger tar chansen. 2-3. Och raka segrar. Kan bli en tionde, men det ska ju mycket till. Men endast chansen borta. Det blir AIK som avgår med segern. 9 raka segrar på hemmais fick räcka för Daniel Hermanssons Mora. Och för fjärde gången den här säsongen så vinner AIK mot just Mora.